1948 så fanns det 13 stycken simgrenar. Numera finns det långt över 30 stycken. Tycker man, herregud, har det hänt så mycket i den idrotten? Nej! Vad som hände efter 1948, det var att kalla kriget började. Sovjetunionen började tävla i OS. De var jätteduktiga. Och i USA sa man, herregud, vi kommer att förlora den så kallade nationskampen. Vad ska vi göra? Ja, fan. Vi lägger till en massa simgrenar. För kommunisterna, de har inga bassänger, de badar i Volga. Men vi har alla universitet har en egen simbassäng. Så därför blev det en oerhörd massa simgrenar. Man simmar på ryggen, man simmar på bröstet, man simmar frisim, man simmar fjärilsim. En oändlig massa distanser, och det är det. Jag kappar, och ni ska kappa. Därför har då en man som Michael Phelps, OS-kungen. Han har 23 guldmedaljer. Men fan, det är ju tramsigt. Han har alltså otroligt många fler guld än till exempel Usain Bolt. Och han har det på grund av att simningen är så gravt överrepresenterad i OS. Om man börjar med simning och tränar på allvar, så är det så att om man då inte hoppar i bassängen och slår världsrekord, då är man ju inte riktigt, riktigt begåvad. Varför finns det inte magsim? Här hade jag haft en framtid. Svensk mästare, 25 meter magsim. Sven Melander, nytt världsrekord. Tack så mycket. Svenska Dagbladets bragdmedalj. Tack så mycket.